Välkomna hit till Wihlborgs kontaktyta. Denna gången ett litet nytt tag från oss där vi har det i samarbete med Sydsvenska Handelskammaren. Och det har vi för att det är lite grann om en lanseringsfest. Ni ser det är nästan lite röda mattan över det. Det är 100-listan som Sydsvenska Handelskammaren lanserar idag. Och vi är jätteglada över att ha så många här idag. Jättekul. Vår kontaktyta, vi har gjort den sedan 2013 faktiskt. Den första gången så var det 13 personer, tappra själar som kom. Jag har redan sett att någon av er har varit på de flesta. Och då pratade de om digitalisering, hur det påverkar oss människor. Och sedan dess har vi haft två enkla syften, eller två målsättningar har vi. Vi är jättenöjda om ni går härifrån med någon form av ny kunskap, någon ny bekantskap. Har ni det när ni lämnar vår kontaktyta? Då är vi jättenöjda. Och det tror jag, det verkar så att ni har i alla fall en ny bekantskap, verkar lite så. Dagens program tänkte jag dra lite snabbt. Jag kommer berätta kort om varför vi gör detta, varför vi är här. Efter det så kommer jag till att hälsa Ulrika och Stefan från Sydsvenska Handelskammaren upp. Så de själva får berätta mer om 100-listan. Och efter det så kommer vi att ha ett samtal här uppe på scenen. Inte så mycket diskussion, det vet jag inte. Men ett samtal med fyra spännande människor med olika bakgrunder och som jobbar med näringslivsfrågor på olika sätt. Så vi hoppas att vi ska få ett intressant samtal där. Och där ni också får lov att hojta och ställa frågor såklart. Och efter samtalet, vi försöker avrunda strax innan 17.00, då är alla välkomna att stanna kvar. För där borta i den delen där ni fick lite att dricka, där kommer vi till att ha lite smått att äta och dricka. Och ni som har varit med oss tidigare, ni vet ju att vi engagerar oss i det lokala näringslivet. Och vi använder så mycket vi kan det lokala. Så att maten kommer från Café Feed. Ölen bjuder vi på. Sibarps husbryggeri, det vet ni sen innan att det är min favorithyresgäst ute i Limhamn. Vi har även kombucha från Roots of Malmö. Och ni som inte har testat det, jag säger det varje gång, testa det. Det är värt att testa det, för att de säger att man får ett långt och lyckligt liv om man dricker kombucha. Långt, men det är bra i alla fall, det är hälsosamt så det blir längre. Och det är lyckliga för en själv står för, tror jag. Som ni redan, det var jättemånga som använde fotovägen där borta. Det är jättekul, bli fotograferade. Vi filmar där bak, Frogeye, också en hyresgäst hos oss. Så vi använder det, promotar dem hela tiden. Men Frogeye filmar, ni som sitter längst fram ser man lite grann i nacken på. Om ni inte vill vara med på film eller bild, så säg till oss eller Erik och dem på Frogeye. Det finns ju anledningar. GDPR har vi bockat i inbjudan om vi tittar i den. Men det finns ju några som inte känner att man var en sån premiärlejon idag. Så att man kanske inte vill vara med på bild. Men säg till Erik så slipper ni det. Fotovägen, den har jag nämnt. Hashtag, vi har någonting som heter Hashlider. Så om alla som taggar med 100-listan kommer att komma upp här. Om ni har en öppen profil på Instagram. Så att vill ni att det ska synas så där. Det är bara roligt om det händer någonting. Det visar sig att gratiskontot bara tar en hashtag. För vi hade tänkt att ha Wihlborgs kontaktyta också. Men ja. Vi får se nästa gång kanske vi har ökat budgeten. Den här lokalen. Jag ska säga det också om utrymning såklart. Vi har toaletterna har vi här bak. Så går runt bak. Vi har utrymning där och där och där ni kom in genom. Vi har hjärtstartare. Vi har ett utplacerad brandsläckare som vi hoppas att vi inte behöver såklart. Ju. Men nu när vi tittar runt i lokalen. Visst är det en fräck lokal? Jag såg Eleni var här och hon var här för ett år sedan och ville liksom titta om vi hade några lokaler för event. Och Eleni bara kom in och sa, wow, här måste jag ha någonting. Ja. Och nu har vi det. Och det gäller att passa på för att det här är Poolstjärnan, heter fastigheten. Vi köpte den av Lantmännen fastigheter 2015 och de har förvarat spannmål här. Bubble Bee-ryggsäcken, den här som ni vet, dataryggsäck och du, lite för aktivt friluftsliv. De hade den delen där tidigare. Och
faktiskt lite grann om nutidshistoria. Från under 1,5 års tid så användes eller hyrdes den av Migrationsverket som hade denna som en av många uppsamlingslokaler i Malmö med de hade förvaring, eller de hade samlade människor där och hade samtal med dem in i den andra delen. Så att lite grann en nutidshistoria. Vad kommer att hända framöver? Detta är ju, som en del av er vet, så är ju detta mitt i Nyhamnen, eller det blivande Nyhamnen, som kommer till börja borta vid centralstationen. Vi har vår fastighet Sirius och hela det här området, bort till saltimporten, kommer till att ställas om och bli den nya stadsdelen i Malmö. Vi tror jättemycket på den. 13 000 människor kommer till jobba här, 6 000 människor kommer till bo här, 1 miljon kvadratmeter ska byggas. Det är lika stort som, eller det är till och med större än Malmö innerstad som ska bli den här stadsdelen. Med närheten till centralstationen, Stortorget och framförallt Öresund. Vi tror jättemycket på denna här. Och innan ni går, alla som vill ha kontor här, skriver på en lista. Ulrika, hon nickar gillande där, ja. Nu har jag nu kommit fram till en annan sak också. Vi engagerar ju oss såklart i regionen och vi engagerar oss i bra initiativ som är bra för våra städer där vi finns, Helsingborg, Lund, Malmö. Och om ni tittar omkring, jag tror att några av er var på The Conference som Media Evolution City anordnar varje år. Och ni känner igen lite av rekvisiten. Den har vi lånat av The Conference eftersom de fick lov att ha det här efteråt. Och övergången där, det var faktiskt att ni som var där och lyssnade på invigningstalaren som hette Indy Johar, han pratar ju om förändringar i en komplex värld. Vad är det som driver förändringar och vad är det som man ska fokusera på för att få till förändringar? Och det är ju någonting som vi kommer att prata om idag. Hur ska vi få till förändringar inom näringslivet när vi pratar mångfald och jämställdhet? Och 100-listan är ju ett initiativ som Sydsvenska Handelskammaren har gjort och jag vill be Stefan och Ulrika komma upp på scen. En applåd kan jag få. Välkomna upp. Tack. Tack. Ja, och tack för 100-listan, initiativet. Varsågod. Jag tänkte ställa en fråga till er. Ni, Sydsvenska Handelskammaren som ni representerar, är ju en organisation som ofta arbetar lite grann i bakgrunden. Den här lite grå eminensen, lite lobbyarbete, debattartiklar. Såg nu hur hon lutar sig tillbaka när han sa grå eminens. Tack. Är det inte så? Ja. Men nu så har ni ju verkligen klivit fram och lanserat 100-listan. Det är ju ett ställningstagande. Ja, det är det. Handelskammaren som ju ägs av företagen här nere i regionen. Vi har ju jobbat länge med att förbättra kompetensförsörjning, infrastruktur och nu också integration på arbetsmarknaden och så vidare. Och egentligen kan man säga att 100-listan, det är en kompetensförsörjningsåtgärd. Vi vet att det nu för tiden är tjejerna som går och pluggar och vi vet att det är de som också tar examen. Så det är klart att om vi i näringslivet ska få tillgång till kompetens i framtiden, då måste vi se till att tjejer, kvinnor har goda möjligheter att komma in på arbetsmarknaden på ett bra sätt. Och en del i det är naturligtvis också när de har nått en sån kompetens att de kan vara aktuella för styrelse, att exponera dem för potentiella styrelser. Så att man verkligen kan nå den mångfald och den bredd som man faktiskt vill ha. Så egentligen är det en kompetensförsörjningsfråga. Jag kommer till att ställa frågan till våra paneldeltagare också. Men hur ställer ni er till kvotering? Vi tycker inte att kvotering är en bra idé. Och det beror på att det här handlar om att måste ju ägarna själva få bestämma hur deras styrelse ska se ut. Och vi har haft omröstningar i vår fullmäktigeförsamling flera gånger. Det har varit en majoritet, absolut majoritet, mot kvotering. Det har varit någon enstaka röst för. Och det är inne, vår fullmäktige består av väldigt många kvinnor och väldigt många män också såklart. Så att det är helt tydligt att näringslivet själva inte vill ha den här kvoteringen. Utan då måste vi hjälpa till och exponera de kvinnor som kan vara potentiella styrelseledamöter på ett bra sätt. Mm. Ulrika, du som har varit engagerad och jobbat med frågan nu. Hur har gensvaret varit? Ja, men gensvaret har varit jättebra. Och, alltså, vi har ju vetat att det finns kvinnor
och vi ser dem ju, men jag menar, i vårt eget fullmäktige, vi har 30% kvinnor, vi kan ju absolut bli bättre, men bara för att man är kvinna vill man ju inte vara med, det finns liksom inget likhetstecken. Men det vi tänkte var att vi vet att de finns, vi kan hjälpa till att hitta dem och vi kan skapa en anslagstavla. Så det har vi gjort, vi har frågat våra medlemsföretag, de kvinnor vi har som vi har hittat fram i vårt CRM, och så har vi frågat, vill ni vara med på listan, och så har man fått bestämma sig om man vill eller inte. Och ja, men rätt snabbt ändå tycker jag var vi över 100, så att jag tycker det har varit jättebra. Nu är vi 130 idag. Och som du säger där, listan kan ju bli rätt mycket större när du säger när ni har letat i ert CRM, för det finns ju... Ja, men i vårat CRM vet ju vi att vi saknar kvinnor också som finns på medlemsföretagen, så det är en uppmaning till deras chefer, till er som är här och som är på våra medlemsföretag, berätta för oss att ni finns, så ska vi titta på profilen. Men vi har ju också sagt att vi har ju lite förutsättningar vad man ska ha för profil. Det är ju inte liksom bara att för att man är kvinna kommer man på listan. Så att ja, men vi är glada för diskussion. Mm. Så vi tar gärna emot förslag. Vi har ju någon här idag som jag själv undrade, vem är du? Och ringde till henne. Och då berättade hon vem hon var, så nu finns hon på listan. Men vi hade inte henne i vårt CRM. Det visar också på hur starkt vårt nätverk är. Vi har väl förmodligen Sydsveriges bästa nätverk i näringslivet. Vi har 200 arrangemang och hade för något år sedan 6000 deltagare. Och det är många av dem är ju kvinnor som vi stöter på. Så att vi har en god förutsättning att skapa en bra lista. Så man ska, så 130 personer idag, och hur kommer ditt jobba med det framöver? Är den stängd? Eller? Nej, den är inte stängd, absolut inte, utan den ska ju leva och den ska ju växa. Och vi står ju inte liksom för eran kompetens, berättar inte vi att ja, men de är jättebra. Jag har fått flera förfrågningar idag faktiskt, och då har jag hänvisat till länken på vår hemsida. Här finns de, det är en anslagstavla, ni får själva välja vilka kriterier ni vill ha. Alltså man kan välja bransch och erfarenhet, eller bransch och funktion menar jag, förlåt. Så där kan man ju själv hitta fram det man vill ha, för vi letar inte fram kandidaterna, vi rekommenderar inte, utan det är upp till var och en att hitta någonting som passar en. Mm. Vad fint. Då vet vi lite mer om journalistan. Tack så mycket. Tack själva. Och nu hälsar jag fyra personer välkomna upp här på scenen. Fyra personer som jobbat med frågande på olika sätt. Väldigt konkret. Lite mer på avstånd, men alla som vi hoppas har väldigt mycket intressant att säga. Välkommen upp! Ja, en applåd, absolut. Och som jag sa innan, hojta till, upp med handen om ni har någon fråga som ni vill ställa. Jag tänkte presentera det här gänget. Där är, vi börjar med Sandra Börborn som kommer längst bort ifrån Stockholm. Mm. Jag har skrivit att du driver framtidsfeministen. Du investerar bara i jämställda bolag och sedan starten, du kan berätta mer om dig själv, men krossar börsindex, eller hur? Mm. Ja. Mm. Jämställdhet är cash har du även sagt. Och du har precis lanserat en annan tjänst som heter, som jag har försökt att träna på nu, Equalytics. Nej. Equalytics. Equality and analytics. So Equalytics. Equalytics. Vad är det för någonting? Det är, vi såg ett behov av att fler vill investera jämställt, och det finns inte jättebra data på det. Mm. Så att vi har byggt en mjukvara som samlar in ledningar och styrelser automatiskt, och vi håller på att bygga en jättestor databas. Vi vill gå globalt och att man ska kunna använda det i sina investeringsbeslut och forska på det datat. Okej. Okay. Är det en tjänst du prenumererar på? Eller du... Ja, precis. Ja. Eller om man vill beställa en rapport eller vad det nu kan vara. Okej. Okay. Mm. Och den heter alltså? Equalytics. Equalytics.se. Ja, försök själv. Hampus, mjukvara, är ju kanske synonymt med dig. Co-founder TAT, The Astonishing Tribe. Och när man läser på LinkedIn också, försökte bygga Brisk. Jag tycker det är, liksom, det är så härligt att säga, försökte bygga. En jätteintressant tjänst, en plugin-grej på Salesforce. Det är bara det här forumet som folk tycker är sexigt med Salesforce, men jag. Ja, det var därför kanske det blev bara försökte. Att du är här idag, det är för att du har investerat i mer än 100 olika företag. Affärsängel har gått in och investerat i företag och därmed också, antar jag, gjort någon form av analys och tittat på bolagen innan man går in. Ju. Mm. Och
Det ska bli intressant att höra Hampus take på detta och lite konkurrent också får man ju faktiskt säga, för Hampus är en av de som startar och driver The Ground. Yep. Yep. Och där är techbolag, Uppstart och de som kommit en liten bit på vägen. Mm. Ja, vi brukar kalla det för att det är som ett dårhus. Vi försöker hitta människor som tror väldigt mycket på sin idé, därför att de behöver faktiskt vara runt omkring varandra för att inte uppleva sig själv som galna. Mm. Så att en av kriterierna är att vi vill inte ha folk som är jättenormala. Om folk kommer dit och ska ha en advokatbyrå så vill vi absolut inte ha dem. Nej. Vi har människor som har de flesta idéer, och när man lyssnar på dem tänker man, åh herregud, välkommen. Jag tror att just nu ska jag kanske avslöja fördomar, men just advokatbyrån hade ju inte velat sitta där eftersom du måste ta av dig skorna och gå strumplästen eller så. Är det inte så? Exakt. Ja, man får inte ha skor på inom The Ground. Kristina Jarring Lilja har vi. Och vi kan ju inte ha en paneldiskussion eller samtal om styrelsearbete utan att du är här. Ordförande i styrelseakademin, sitter i många styrelser och jobbat operativt på hög nivå internationellt och nationellt och kallar dig själv förtroendekapitalist. Jag tror att förtroende är avgörande. Det är det i vår digitala värld som kommer att betyda väldigt mycket. Mm. Och det har också en plats på balansräkningen, så att det är värt något. Cash is king. Mm. Cash is king. Jämställdhet är cash, cash is king. Mm. På flanken har vi Per Samuelsson som är vd och koncernchef på Beijer Electronics och har många, många år, nu ska jag inte säga det, så lät det som du var gammal. Förlåt. Det är jag också. Han jobbar sjukt mycket varje vecka, så därför hinner han med väldigt mycket. Har jättebra erfarenhet från många höga positioner, suttit i styrelsen, sitter i styrelsen på företag och bolag inom många olika branscher och har bred och överblick över styrelsearbete och ledningsarbete. Kan det stämma? Ja, nej, men det är väl en, sen kan man diskutera åldern, kan man säga, det är väl att jag har varit igång sedan 81 kan jag säga, så det säger någonting, och då var jag, ja, vi glömmer det, men jag har varit med ett tag. Ja, och sen kan man säga att jag har väl ett spann mellan entreprenörsdrivna företag. Jag kommer från en situation där min svärfar då drev ett bland annat äggbolag utanför Helsingborg, och det har vi kvar. Så det är den ena, och så brukar vara bra på skalbolag, brukar jag säga. Ja. Men sen har jag då jobbat då i den industriella sidan liksom kring Perstorp, PLM, Stålfors, och sen nu sen 3 år så på, och då ser man en mindre bolag, större bolag. Jag tror vi kommer in på det lite grann, perspektiven på olika krav beroende på vad det är för någonting. Mm. Och är det sen börsbolag så, som nu Beijer är, så är det klart så blir det en liten annan grej också. Mm. Men vi kommer väl in på det debatten så småningom. Så att... Annars, om inte annars, så ser det ut till att vi gör det. Det är rätt kul när man tittar på era LinkedIn-profiler. Det är ju ett tips som jag vet att vi pratar lite grann om LinkedIn-profilen. Den kan ju kanske ibland tyckas vara lite mossig, men samtidigt, den är rätt bra att uppdatera om man vill hamna i blickfånget lite grann, va? Är det inte så? Absolut. Mm. Om man finns på LinkedIn, ja. Om man finns på LinkedIn, ja. Det kan gå bra för en ändå. Det måste man göra. Mm. Säger jag då. Jag tänkte det på det här med åldersmässigt, att vi hamnar väl på den delen som var lite äldre, och så hamnar de lite yngre där. Mm. Så det blir bra. Men LinkedIn tror jag är viktigt i alla fall, måste jag säga. LinkedIn är viktigt. Mentalt väldigt gammal, kan jag säga. Ja, mentalt väldigt ung, så då blir det bra. Jag tänkte börja, vi kan börja prata länge här, vad är klockan? Jag tänkte börja med att ställa en fråga till Sandra som, du berättar lite grann mer om det du gör. Vad är det som fick dig att börja tänka i sådana här termer om att investera i jämlika bolag? Varför tänker man så? Jag grundade Framtidsfeministen egentligen för att jag ville ta tag i min egen privatekonomi och att jag såg att näringslivet inte var speciellt jämställt, och började forska runt och såg att jämställda bolag är mer lönsamma. Så det är ju en bättre investering. Så det finns studier där man har kollat på 22 000 bolag i 91 länder. Och där man sett att har man minst 70-30 fördelning i högsta ledningen, så har man också 6% högre vinster generellt då. Och det finns flera andra, man kan läsa McKinsey Women Matter, deras rapporter och sådär. Så där och då, men jag ville ta tag i min privatekonomi, jag vill investera i någonting som betyder någonting för mig. Så det gjorde jag, och nu finns vår aktieportfölj då, på Aktieinvest, så man kan månadsspara i den. Och den har gått upp 70% på 3,5 år, det är mycket bättre än börsen. Ja, förlåt. Men... det måste vara någon annan kriterium än bara jämställt bolag. Ja, absolut. Så det är svenska bolag. Ja. För vi är väldigt bra på jämställdhet i Sverige.
Vi kan fortfarande bli bättre såklart. Men jag kollar först på att de är jämställda på ledningsnivå. Då. De ska ha 40-60 minst. Så man får inte ha 65% kvinnor heller, utan det är liksom mixen jag vill åt där. Sen är det inte så många som har mer än 60% kvinnor. Men när jag gjort den screeningen, då har jag 52 bolag att välja mellan. Så att då har det fallit bort en del. 52? Ja, så Stockholmsbörsen har lite över 300 bolag, blir 52. Och då kan man se att bolag som har 100% män i högsta ledningen, det är 72 stycken. Så det är 20 fler än vad som finns jämställda. Så det finns att jobba på. Men det väl, tittar jag på. Sen tittar jag på att de ger utdelning, jag förstår vad de gör, att det finns potential framåt, att de växer, vinstmarginal, sprider olika branscher. Det vanliga så att säga. Vad skulle jag säga? Hur många bolag är du inne i idag? Det är 8 bolag. Det är 8. Är det något bolag du vill nämna av dem? Eller? Wihlborgs är faktiskt ett av dem. Jag tror 3 bolagen som jag haft från början. Från början? Från början, 3,5 år. Så absolut. Är det därför jag är hitbjuden? Ja, nej. Ja. Nej, det är det faktiskt inte. Det upptäckte vi i efterhand, men det var ju ett tungt vägande skäl. Hampus, som vi började nämna det innan, investerat i över 100 bolag. Du, som jag sa, du tittar ju på bolag. Jämställdhet, kön, är det någonting du har med i din analys? Det hade varit grymt om jag har sagt, va? Ja. Ja, alltså grejen är att det finns jättemånga anledningar till det. Och en av anledningarna är den väldigt enkla anledningen, som är en väldigt krass anledning. Nu investerar jag i onoterade bolag. Också kanske bara nämna här. Och i dessa tidiga faser så är rekrytering, alltså det är AU som man säger Landskrona. Eller AO som man säger. Och då har man då, är man då 10 stycken 35-åriga killar från KTH. Ja men grattis, du kommer att rekrytera, kolla på 35-åriga vita män från KTH. Och koncernspråket kommer att vara svenska. Och jag har helt panik, alltså jag brukar faktiskt, jag kan vara helt ärlig, jag brukar vägra prata svenska på events. Jag brukar bara känna att ja men det är klockrent, då kan vi välkomna alla andra som har först svenska som första mål. Eller, alltså även i Danmark pratar jag engelska, men det är annan. Men för jag känner bara att jag vill verkligen att den här gruppen, de 10 första eller 5-10 första, att de har en möjlighet att kunna rekrytera globalt, internationellt. Och då är det så, jag hade aldrig velat vara liksom token man på ett bolag med 10 tjejer. Och jag hade inte velat vara token woman på ett bolag med 10 killar. Och det vet man själv, det är en annan miljö liksom. Så jag känner att lite på de bolagen ska vara krasst konstatera, ni kommer ha sjukt svårt att rekrytera. Och det är det viktigaste ni har framför er. Så att sorry, jag är inte intresserad. Sen är det ju alltid undantag. Alltså det är alltid bolag. Jag har tyvärr inte lyckats ha en så pass krass. Jag önskar att jag kommer definitivt investera i denna produkt istället. För att om jag kollat mina bolag så är 26% av de investerat är där grundarna är antingen män och kvinnor eller bara kvinnor. Och 17% är bara kvinnor. Och resten är, alltså vad det nu blir då, 73 eller 70 det nu blir, är bara män. Och det är, alltså, det är sjukt irriterande tycker jag. Jag önskar verkligen att det var så. Och det är, jag tror det bara tar tid. Jag är ju en sån hemsk person, så jag hade ju kunnat vara positiv till kvotering. Men jag säger det jättetyst här som jag sitter nu. Yeah. Men tar du egna initiativ? Tar du egna initiativ för att jobba för en mer, förutom att investera? Gör du någonting annat själv för att försöka? Alltså, så här, jag har inte försökt byta kön till exempel. Nej, nej men grejen är att när jag gör event, jag kan säga att jag pratade precis för Sony som sitter 3-5 byggnader bort. Och jag var väldigt tydlig när jag gick upp scen och sa att jag kommer ha frågor på slutet. Och jag vill väldigt, väldigt tydlig att varannan fråga kommer komma från en cis-man och varannan kommer inte vara från det. Sen tog en stund så insåg jag, okej, målgruppen är lite för gammal här. Så jag sa, alltså män och kvinnor är det jag ute efter. Varannan kvinna kommer från en kvinna. Och då sa de, jaha. Och sen första frågan var en man. Och sen sa jag, jag tänker vänta till det kommer från en kvinna. Och vi stod där tysta i 30 sekunder. Men jag sa verkligen, ja, jag är ledsen, jag kommer inte ta en kvinna. Och liksom killarna bara, nej, jag tänker inte ta er fråga liksom. Och jag känner att det finns så jädra många små enkla grejer jag kan göra. När jag får mejl, jag får 3-4 mejl varje dag av folk som säger, åh, vi bygger ett bolag, vi är jätteintresserade att ta ett investering, bla bla, allting möte. Krasst är det för mig, när jag tittar på första sliden eller sjunde sliden och det är 9 män, så svarar jag dem oftast bara, aj, sorry, och så, jag svarar inte slide 7 för 1000 killar. Men liksom, det har jag faktiskt gjort på ett bolag. Jag har faktiskt gjort det på ett bolag när jag sa, seriöst, jag har aldrig sett en slide med så många män. Alltså jag har aldrig sett en slide. Jag menar, det här är värre än ett mansfotbollslag. Det här är helt sinnessjukt.
Men grejen är att faktiskt är det för mig att om personen som mejlar är en ofta diskriminerad eller underrepresenterad grupp så ökar sannolikheten väldigt mycket att jag tar ett samtal med dem även om jag är tveksam. Därför jag känner att jag vet att alla människor har bias, alltså har förutfattade meningar. Jag vet att jag kommer läsa den här sliden som en 25-årig kille, för jag är 25 för de som undrar. Och jag vet att jag kommer ha alla de här förutfattade meningarna och jag känner att jag vill kunna ha ett större tolkningsutrymme för de som inte är som jag. Och därför måste jag faktiskt träffa dem. Medan får jag en sliden av en 39-årig man som har läst min bakgrund så kommer jag kunna läsa vad han har skrivit och kunna dissa honom direkt. Och därför vill jag kunna, och det är inte för att jag vill vara snäll utan för att rent krasst, jag tror inte jag fattar vad det står i den här sliden för att jag är inte personen som har skrivit den. Men du tar ju ställning och du jobbar ju aktivt. Jag vet ju också att inser då, till exempel Pink Programming, de får husera hos dig. The Ground får de låna plats på. Ja, alltså jag är en mes, jag är snäll. Jag är så här, om folk kommer till mig och säger vi har en bra grej, kan vi få göra den här gratis, så säger jag alltid ja. Jag är alltid stygg mot stygga personer, jag är alltid snäll mot snälla personer. Om någon tycker någon är ett svin så tänker jag inte vara snäll mot dem, jag bryr mig inte hur bra det är. Alltså jag har sagt nej till affärsidéer där jag har sagt, det här kommer att printa pengar. Jag vill inte vara i närhet av dig. Och det är inte för att det är en kille, utan för jag tycker inte om den personen. Jag vill inte vara i närhet av den personen. Jag vill inte äga aktier i den personens bolag, jag vill inte det verkligen. Och det är ju för att jag vill inte associera med det. Nej. Livet är för kort. Jag bryr mig inte om pengar. Nej. Jag bryr mig om bra människor. Och mångfald är en av de frågorna. Intressant. Bra. Tack. Då tänkte jag fråga Kristina. Vi pratar ju om att driva förändring. Men om människor, vad ska man göra om inte man tycker att... Vad sa du? Hur många bolag var det på som inte... 72 bolag på Stockholmsbörsen, 0% kvinnor i ledningen. Om man frågar de bolagen då, tror du Kristina att de tycker detta är ett problem? Ja, det tror jag nog att de tycker, men problemet idag är att vi gärna rekryterar sådana som oss själva. Och det gör också att tittar du tillbaka av framförallt styrelser så många gånger så har det varit krasst sett män 65 plus som har slutat jobba operativt. Och som då har någon kompis som har ett bolag och då kan du väl vara med i min styrelse. Det är lite trevligt och jag gillar dig. För vi vill vara med människor som vi gillar. Så jag tror att det är ett problem. Men också det här att synligheten synliggör att det finns, som det här initiativet från Handelskammaren, då, att det finns så här mycket kvinnor som är kompetenta och som kan arbeta i styrelse tror jag är viktigt. Men jag tror också att det ligger ett stort ansvar på er som är här att verkligen, nu kommer jag till LinkedIn-profilen. Men att visa på nummer ett, att tänka efter också, vad är det som ni kan tillföra i styrelser? Den är jätteviktig. Och sen också vara tydliga med att ni vill arbeta i styrelser. Men framförallt att ni innan dess har tänkt till, vad är det just jag kan tillföra? Och jag ser nu bara de sista två veckorna så har jag faktiskt fått förfrågan från två stycken bolag. Jag är ordförande i styrelseakademin, så vi hjälper till ibland att förmedla ledamöter. Där man har sagt tydligt att man vill ha kvinnor. Och då säger jag ju också, men varför vill du ha en kvinna? För lite det som vi säger, att vi behöver en kvinna för det ska se bättre ut i könsfördelningen. Det tror jag inte på överhuvudtaget. Men de har mer kommit till att det är en annan typ av roller i styrelsen där man pratar mycket mer. Man pratar mer varumärke, digitalisering, marknadsföring. En hel del av de rollerna som är viktiga att förstå kund. Och där är det många kvinnor som är välkompetenta till det. Hampus, du hade en... Ja, en oro jag alltid får, och det här är en grov journalisering. Men jag rekryterade de första 100% på mitt första bolag. Och jag vet inte hur många intervjuer jag satt med en sjukt kompetent kvinna som sa att hon visste inte riktigt om hon kunde detta. Och när jag satt med lika många killar som jag ställde samma fråga. Kan du verkligen det här? Och killar sa alltid jeps. Och tjejer sa alltid, jag vet inte. Och jag känner att därför är jag ibland orolig att lägga ansvaret på den andra sidan och säga. Alltså jag håller med dig 100%, vi ska inte bara säga att jag vill ha en kvinna i styrelsen. Men jag är ibland orolig att det är att förklara nu tydligt varför du ska med i styrelsen. För då tror jag många tjejer och kvinnor kommer säga, alltså jag vet inte, duger verkligen jag till detta? Och där självklart måste de ha en vettig plats. Men jag vill bara kommentera en sak där. För jag har läst en fantastisk bok. För alla er kvinnor som sitter här så kan jag säga att det finns en bok som heter How Women Rise. Som är endast på engelska nu. Men, och författarna var hos Oprah förra veckan, om det också gör att det är mer intressant att läsa. Men den är jättebra och det är 13 konkreta saker. För det är precis som du säger. Att pratar man med en man så säger han direkt, ja men vi behöver det här. Yes, inga problem. Och jag känner själv, och jag har varit som kan,
Alltså, jag får nog lära mig lite först. Så att det är klart att jag kan ta jobbet, men kan jag ta en kurs då 2 månader så kan jag kanske börja jobba sen. Och den håller inte. Jag vet att Sandra, vi pratade just om detta innan Sandra. Exakt, jag har den in här. Ja. Så det finns något som heter Confidence Gap, det som ni pratar om. Och det har man studerat ganska mycket. Och vad man ser är att kvinnor kan inte komma in och leda som en man. För att då exkluderas man i alla fall. För att man vill inte ha det. Så att en kvinna behöver vara sure och modest. Medan en man kan bara vara modest. Så det är inte oss det är fel på hur kvinnor leder. Utan vi måste tänka hur, vad vill man ha för organisation. Vad behöver man för kompetens. Hur behandlar vi varandra. Och ledarskap, jobba med ledarskapet i organisationer. Hellre än att sätta liksom, det är fel på alla 50% av Sveriges befolkning. Måste ändra på er. Men jag tror inte att det är fel och den boken går inte ut på att det är fel för de 13 vanorna och andra sidan så är det också någonting som är väldigt positivt. Men jag kan känna själv att jag känner igen mig en del att vi är, vi vill att allting ska vara så perfekt. Alltså det är mycket av de sakerna som jag tror att vi måste jobba med också lite grann hur man uttrycker sig. Jag gör lite av det här och det här och när man säger jag gör det här är jag skitbra på. Så jag tror ändå att det är lite också ett mindset men det är inte att kvinnor är dåliga, det är inte det jag menar. Per, du har, vet att du har sagt tidigare att, det inte, att man ska inte stirra sig blind på styrelsen, eller hur? Vad är din erfarenhet av det? Ja, nu har jag suttit och lyssnat här och jag får vara lite, om jag har fått ta lite andra. Till att börja med så tror jag att det går mot digitaliseringen att gå mot och det blir mer transparens på alla håll och kanter. Och ser man de sista 10-15 åren så är det ju man som investerar, det krävs värde för att bolag ska öka. Så de ska öka om man tittar på värdefokusering. Då måste man hitta de bästa kompetenserna. Och mer än hälften är kvinnor i sammanhanget. Så att på något sätt så tycker jag det är en självklarhet. Den andra grejen är den här, jag har samma reflektion. Jag har varit mentor åt flera kvinnor, alltså 12-13 stycken. Med samma reflektion. Men då måste du ju som manlig chef pusha dem och släppa fram dem och se till att och ge dem rätt stöd i det läget. I sammanhanget. Och jag vill också säga, nu är det man-kvinna, men jag vill nog säga att det är väldigt mycket är mångfaldsfrågan vi pratar om här egentligen. Och ett bolag, nästa, om vi tar bolag som har kommit upp i 10 anställda uppåt, då krävs det för att det ska hända någonting. Du behöver kreativa människor, du behöver administrativa människor, du behöver sådana som gör samma sak varje dag. Du behöver en mix av olika människor och då blir det definitionsmässigt rätt mycket jämställt mellan män och kvinnor också. Men jag tror det, och min poäng då det här med styrelse, jag kan bli lite lack på det. Jag håller med om kvotering, det är ett bra sätt att sätta fart på grejerna. Men det börjar ju i bolagen. Och tittar nu på de flesta alltså skolor runt om i, vi kan hålla oss till Sverige, så är det kvinnor som är i majoritet. I de bäst flesta, jag gick en gång på Handels i Stockholm och det tror jag, när jag gick så tror jag det var, jag kommer ihåg, 17% kvinnor, till sånt där, nu pratar vi slutet 70-tal. Och när min dotter gick sen så var det 52% i sammanhanget. Och jag tror att, men de här människorna börjar ju komma in i näringslivet på olika sätt. Jag har en dotter och en son, jag ser ingen skillnad i hur de tar för sig i sammanhanget. Men de gäller ju ett, att de hittar förebilder. Och jag som då gammal man, om jag då säger det 60 plus och sitter och börjar, ska jag hitta värde på samhället? Då måste jag hitta rätt talanger och då måste jag ju rätt förutsättningar för de kvinnor bland annat som finns för att kunna göra det. Jag är kanske naiv i det sammanhanget men jag är ganska säker på att ger vi det här 10, 15, 20 år till så kommer det vara definitionsmässigt mycket mer kvinnor i ledande befattning och då blir det automatiskt fler i styrelsen i sammanhanget. Och sen vill jag ta hål på, det vi diskuterar någon annan här med kanske mindre, jag köper inte riktigt det här med att i den erfarenheten jag har, att det blir lite kompisar och sådana grejer. Kravet nu för tiden, åtminstone på börssidan är, alltså på vad det är för ledamöter som kommer in, de är stenhårda. Och det är nästan så att de som är kompisar får inte sitta tillsammans som uttrycker sig. Det har hänt jättemycket de sista 5-10 åren. Så att jag tror att man, det får vara lite balanserat där och jag är kanske, då får jag väl ta att jag är äldre man i sammanhanget. Men jag är ganska optimistisk med att det går väldigt mycket åt rätt håll. Det är väl det som är min poäng i detta. Nu var det många som viftade där. Men Sandra först och sen Kristina. Ja. Att vi utbildar fler kommer inte lösa det. För att kvinnor har dominerats universitet de senaste 30 åren. Och det står inte alls i proportion till hur länge man har jobbat. Det finns andra grejer, glastak som sätter stopp. Jag köper till viss del, för det finns säkert statistik kring den sidan, men om du tittar på åtminstone min erfarenhet från sydsvenskt näringsliv, industriföretag och annat sånt, så ser man ju att det blir fler och fler kvinnor som kommer in i ledande befattningar. När vi rekryterar, senast nu i ett dotterbolag som heter Vestomo, då hade vi rätt många duktiga kvinnor att hitta och en som fick jobbet som heter Jenny. Vad jag försöker säga är att det har ändrat sig väldigt mycket. Backar vi 20-30 år så var det inte lika lätt att hitta i den biten. Och jag tror också att mentaliteten,
Nu har jag ett begränsat nätverk om jag tar mina barn och deras kompisar, men inte fasen sitter de tjejerna och är, ska vi kalla det, blyga i det läget. Det har inte jag sett åtminstone. Kristina, vad hade du för... Jag ville ha den här reflektionen på det du säger. Jag håller med dig att i börsbolagen så har det blivit bättre, men i börsbolagen så finns det också valberedningar. Och valberedningar har fått mycket tuffare på sig också, att det behövs en mångfald och det är bra med en mix. Och det är inte samma sak i de mindre. Så jag köper det. Jag tror också att det är på rätt väg. Men vi hade förra veckan med styrelseakademin och Anna var med som är Wihlborgs HR-chef. Kan jag hålla fram Wihlborgs igen så blir du glad. Men Anna är jätteduktig på strategisk HR och vi hade också en panel där vi hade plockat in 4 stycken ännu yngre än ni två som sitter där. Och frågade dem lite grann, vad tittar de på när de då ska liksom börja ett nytt jobb och arbetsgivare och så vidare. Och det är det vi måste ha med oss i styrelsen också. För det var en av våra kommande talanger, eller en av våra talanger som hade varit på en intervju i ett av de större detaljhandelsföretagen i Sverige. Och var jättetaggad för jobbet. Och sen när hon sitter på tåget hem så går hon in och så googlar hon och så tittar hon hur det ser ut i ledningsgruppen och hur det ser ut i styrelsen. Och det är där en kvinna i ledningsgruppen och ingen kvinna i styrelsen. Och då säger hon direkt, jag är inte intresserad av det företaget. Det är den framtiden som vi måste förhålla oss till. Den är jätteviktig. Om man tittar på, om jag går tillbaka till conference, hans inbildningstalare, han pratar ju om att det är lätt att man kan stirra sig blind på det uppenbara. Komplexa saker, hitta rätt saker som driver föreningen. 100-listan, är det en sån här one silver magic bullet? Alltså nu pratar jag inte, jo det gör jag lite grann, men alltså jag ställer frågan. är det en risk med att man jobbar med sånt här, att okej, tick i boxen. Går vi vidare, Hampus? Alltså jag tror att alltså ett är ingen silver bullet och jag tror absolut inte det. Jag tror inte det är färdigt där. Jag tror den största svårigheten är att ändra mentaliteten hos dem som, alltså som rekryterar. Jag tror att det är åtminstone det jag upplever. Allting från vi som samtalet, hur man intervjuar, till att man faktiskt letar på rätt sätt. Och då tror jag tror nästan all, alltså väldigt mycket kulturell förändring sker på att en grupp människor måste dö. Om jag ska vara helt ärlig. Det är så kulturell förändring sker. Och nu har jag jobbat med tarmbakteriekulturförändring. Jag kan säga att det bygger ofta på att förinta en kultur för att skapa en kultur. Och jag lovar er tyvärr att ledningsgrupper är likadana som tarmbakterier. Det är det vi tar med oss idag. Men jag tror faktiskt att ofta bygger det på att vissa människor bara slutar med för andra frågor. Och jag håller med om att det ändras över tiden. Alltså jag tror det ändras. Sen hastigheten kanske inte det vill. Men jag tror att om man tittar till exempel på ekologisk mat hade stort problem att förr i tiden på 70-talet, 80-talet så var det så att det var väldigt mycket skamfrågor kring att man inte köpte dolphin free tuna. Det var en väldigt stor grej att man så pressade människor till att då, köper du tonfisk där det kan vara delfin i det videt av dig. Och då var de så sjukt smarta de här bolagen så att de lanserade delfinfri tonfisk. Och de tryckte ut beslut till konsumenten vilket gjorde att skamfrågan var borta. Du kan nu välja, det vill säga alla de som vill vara mer miljövänliga, de kan gå och välja det här och så väljer de detta och de kan inte längre klaga på bolaget. Och det är någonting som ibland så tror jag att vår väldigt så här kommersiella, fria vilja driver. Vi lägger valet där istället för att säga att men det här är inte okej. Alltså vi skiter i det här. Det finns inte att vi har bygger bolag på det här sättet. Och ibland så tror jag att om vi pushar valet till ledningsgrupper, styrelser, vd, ägare så kan de sitta i sitt jaktlag och leta efter en ny styrelsemedlem till sitt onoterade bolag då. Och då blir det liksom, då frågar de prinsen av Danmark och någon annan liksom, det blir samma crowd liksom. Alltså jag har suttit i ett bolag där någon på riktigt säger liksom, ja men vi ska ut och jaga i helgen, vi kan snacka med killarna där och höra om det. Och när de sa det så jag var helt ärlig liksom, alltså jag finns ingen chans att kunna styrelsen, alltså seriöst liksom. Men fakta talar ju också att onoterade bolag är faktiskt väldigt mycket sämre än noterade bolag. Det är inget samma krav. Det är liksom. Och sen så tror jag faktiskt också att statistiken pushar. Alltså noterade bolag brukar behöva vara intelligenta. De har mer press på sig att vara intelligenta, så de måste nog ta bra beslut och inse det med lönsamt. Men det är det jag tänkte säga. Nej, Per, ja. Jag bara säger att jag skulle aldrig välja någon för mitt jaktlag kan jag säga. De är inte lämpliga. Nej, men... Jag vill bara en annan grej, jag tror också det här med att vi pratar om egentligen om ett mindset. Att ska du ha mångfald, vill du ha in olika, då måste du också som chef våga få in människor som är olika. Och det här med att välja någon som är lik sig själv. För min egen del är det till att börja med, jag vill inte ha en kopia av mig själv. Det räcker med mig om jag uttrycker det så. Men då måste man ju också ha förmågan att våga släppa in. Och det är ju oftast när man pratar med andra chefer som rapporterar till att du måste våga rekrytera
människor som är bättre än dig själv. Hela det. Men det är liksom en mindset-fråga. Och jag tror faktiskt att det blir hårdare och hårdare press på alla möjliga typer av bolag. Inte bara noterade, private equity, investerare som ni och andra sådana här saker. Ni kommer inte acceptera att inte de bästa människorna kommer in i det. Och då är vi tillbaka i mindset. Hur hittar vi det? Vad attraherar de? Jag köper precis det du säger. Att det är på det sättet det är. Så att återigen, det räcker ju inte att vi sitter här och snackar om det. Jag sitter just nu i ett ansvar som ett gammalt, riktigt jäkla gubbigt företag. Mitt förra bolag, där var 16 år. Jag hade 7% kvinnliga chefer tror jag när jag började 99. Vi var väl 51 när jag slutade. Och det var efterträdaren var kvinna hela den biten. Men det var ett långt jobb i sammanhanget. Så återigen, mindset är väl det och mångfald. Lite mer än bara män, kvinnor. Och där är nog också det här att i de noterade bolagen så finns det i regel ett tydligt ägardirektiv och då ska styrelsen leverera på det och det gör du sammansättningen efter det på ett annat sätt. Och de mindre bolagen, tittar man här i Skåne så är det väldigt mycket familjeföretag som kanske inte har någon i styrelsen. Så att jag tror att det är viktigt just att kunna belysa det här, vad kan man egentligen få ut av en styrelse med. Jag håller med, mångfald, det är inte bara manligt och kvinnligt, men framförallt i digitaliseringen som du säger. Det kommer att krävas mycket, mycket mer framöver. Men jag har varit ordförande i styrelseakademin i mitt tredje år och vi delar ut ett pris som heter Guldklubban som är för förtjänstfullt ordförandeskap. Och jag kan lova, Jeanette är här också, Rosberg på Deloitte som är med och ihop med SEB då. Vi letar efter kvinnliga ordförande. Vi hittar ingen. Alltså det är skrämmande att sitta med en Excel-fil och man. Jag hoppas verkligen, men det börjar med ägarna. Alltså någonstans ägarna tillsätter styrelsen. Det spelar ingen roll hur mycket vi säger. Och där har ni i handelskammaren, tycker jag, också ett ansvar. För ni har många av de ägarna hos er. Och vi kan göra en hel del med alla våra medlemmar i styrelseakademin. Men som du säger, att det här tas vidare så det inte blir ett one shot och var kul. Så tror jag att vi måste jobba med det på ett annat sätt. Men det är mot ägarna man måste rikta det, ingen annan. Men om man, ni verkar vara överens om att medvetna professionella företag väljer rätt medarbetare för lönsamheten. Skulle inte detta ett problem som löser sig själv då? Eftersom då är det kompetensen som kommer till att se till så att man för det framåt och inte behöver kvotera. Sanna? Det är ju inte riktigt så. För att McKinsey har kollat på det. Och det går ut, kvinnor dominerar högskolorna. Men det löser inte problemet att vi utbildar fler, utan ledningar och sånt, det behövs andra saker. Och jag tror en sak som är väldigt viktig, som du var inne på lite, bias. Alla vi har omedvetna fördomar, både män och kvinnor dömer kvinnor hårdare än män. Så visst, det är jättebra, det är ett mindset, men man måste också öka sin kompetens om man rekryterar. Att jag, om jag då ska rekrytera en man och en kvinna, jag har samma, då kommer jag bedöma kvinnan på historik och mannen på potential. Vilket gör att de har absolut inte samma förutsättningar. Och man måste kolla hur många tar vi in, hur trivs de, hur ser vår kultur ut och hur många slutar. Det är inte bara hur många man rekryterar, för det är väldigt mycket snack om att rekrytera, vi måste hitta, vi måste få in. Men så slutar de i alla fall om du har en tråkig kultur. Så det tror jag att man måste fokusera på alla de stegen. Alltså jag måste bara hålla med om väldigt mycket av det. Jag tror en annan grej underskattar, du tar upp kulturen. Jag tror den är halva grejen, att man har en kultur i bolagen som gör att man faktiskt vill stanna kvar. Det köper jag till 100%. Och det är kanske också ganska svårt i, återigen, om du har traditionellt mansdominerande gäng och så vidare. Och då måste man hitta på annat sätt. Så att det köper till 100%. Och det är ingen sån här quick fix som man löser på ett kvartal, om jag tycker det så. Men man måste vara medveten om det. Ett problem som jag har nu när du sa med handel, så jag gick data på LTH. Kanske bara syns på det med klädd. Men jag gick teknisk fysik på KTH, ja. Syns det? Ja. Tack. Tack, vad skönt. Tack. Med andra ord, jag är underklädd. Tack. Tack. Jag vet inte om det var en förolämpning eller om det var en förolämpning. Nej, men grejen till att säga att vi hade så flera Henrik i min kurs, som mitt 110 killar, 100% att väldigt flera Henrik än tjejer. Och grejen är att konceptet bordsdam på data, elektro, fysik och nano är damen som sitter vid långbordet. Och grejen är att problemet jag har med det är att vi som mänsklighet, som ras, som grupp människor, vi står inför problem som vi aldrig har stått inför förut. Och allt från miljöproblem, ojämlikhet, och då menar inte jag könsjämlikhet utan verkligen välståndsjämlikhet. Alltså vi väldigt troligtvis kommer den här planeten gå till skogen på några år. Och jag menar, djuren kommer leva vidare utan oss, så det är fine. Men vi kommer inte leva vidare som vi vill. Problemet, de problemen vi försöker lösa, vi måste ha nya människor som löser
saker. Därför att annars, vi måste lösa nya problem. Och då tror jag att vi behöver en mer mångfald av de som startar bolag. Mm. För att annars kommer vi försöka lösa samma typ av problem på samma sätt. Och det har vi gjort ganska länge. Så jag tror vi behöver nya människor som startar bolag för att kunna lösa nya typer av problem. Och därför tycker jag mångfald är asviktigt bland grundare. Mm. Annars kommer vi bara starta ytterligare ett bolag som gör samma sak fast med AI. Mm. Men hur är det? Ska vi börja jobba med entreprenörer? Ska vi jobba med entreprenörskap i skolan då? Alltså i USA är de ju bra på många saker och sämre på vissa saker. Men just det där med att framtida ledare att jobba med att pusha för entreprenörskap. Är det ett väg? Incitament att starta bolag? Är det ett väg framåt? Nej, jag tror inte på entreprenörsskolor. Jag tycker det är helt galen det alltså. Men jag tror dock att man ska exponera folk för idén att starta bolag tidigare. Alltså jag tror att när jag startade mitt första bolag 2001. Så jag vet när jag satt med mina föräldrar liksom, ja, vi tänkte starta den här grejen. Och jag liksom, mina föräldrar frågade. Två frågor kom direkt. Ett. Kan du hoppa av det här doktorerande då? Jag liksom, ja, jag vill inte doktorera. Jag förstår inte den här frågan. Och två. Tror du kan få jobb hos en av de kunderna sen? Jag kände så här, men först, jag vill starta det här. Och de bara, ja. Vi vill stödja det 100%. Stöttande, ja. Men det känns, och det har ju ändrats. Ja. Och jag tror att vi behöver mer av det. Och jag får lite panik när jag tittar på svenska liksom, näringslivspressen. Så är det liksom, det är inte bara är det 50-åriga män i fin kostym. Mm. Utan det är börs-VDR och styrelseordförande. Och sen är Daniel Ek på en bild plötsligt. Bara, herregud, vad gör han? Han är man, men han driver ett annat bolag. Liksom. Mm. Titta på de amerikanska tidningarna. Då är det ju det är unga, det är män, det är kvinnor, det är svarta, det är vita som bildar alla möjliga typer av coola bolag. Och jag fattar inte varför vår affärspress verkar vara skvallerpress. Varför måste Dagens Industri skriva om bolag som sitter på Stureplan och driver av 50-åriga män? Mm. Är det det enda som är intressant? Nej. Jag vet inte om det är någon från media här, men det verkar vara en öppning ju. Att börja jobba med den för typen av journalistik. Ju, ja, eller? Alltså, jag ska säga samma fråga. Jag tycker det är en sjukt grym grej du gör. Jag kommer verkligen leta upp din fond. Men jag tror att, eller din portfölj, men jag skulle säga att den andra grejen också, jag skulle säga samma grej för media. Mm. Vem är på framsidan av tidningarna? Mm. Och jag kan bli helt kokt på, är det de förebilderna som våra barn ska ha när de funderar på att de ska bli några stora? Mm. Det är liksom, jag skulle vilja att någon gjorde en ganska seriös analys av dem. Jag tror faktiskt, om jag får säga, att väldigt många av dem bara, eller de i den åldern, de tittar inte på Dagens Industri. Så därför så har du ingenting. Men det hände faktiskt en grej för några veckor sedan. Dagens Industri hade ett reportage om med investerare. Och det var 12 män. Alltså 12 bilder på män och ingen har sett det här. Och de publicerar den här tidningen och det blev ju ramaskri på Twitter. Folk bara, hallå, kunde ni inte ens hitta en kvinna? De ringer upp mig och två andra kvinnor som de intervjuar och släpper på fredagen då istället. Så att, alltså, jag tror vi som konsumenter också kan sätta stor press på företagen. Vi får protestera när det ser ut så här. För de är ju omedvetna. Någon måste hjälpa dem att bli medvetna. Jag tror tyvärr, jag håller med 100%. Jag tror verkligen att skam, jag skojar inte, jag tror verkligen skam är bästa lösningen. Jag tror ärligt, nej, men jag tror verkligen, jag skulle vilja att fler börs-VD:ar blev styrelser och frågade sina andra kompisar om någonstans. Det är förresten hur många så könsfällen ut i er styrelse när de säger, vi är bara män. Hur fan lyckades ni med det? Alltså det var rätt speciellt. Att sitta där då och säga, ja, vi är bara killar, det är rätt sugigt. Och jag tror vi får inte den kulturen vill jag ha. Jag vill ha den kulturen att folk måste pinsamt erkänna att det är så. För då kommer man säga, alltså vi måste ju anställa tjejer, vi kan inte ha den här kulturen. Jag tror inte vi, alltså jag tror vi måste det. Skam. Skam. Jag tror att vi måste få in mer strategisk HR i styrelsen också. Vi måste prata om de mjuka värdena, vi måste prata om kunder, vi måste prata om medarbetare och hela den delen. Och precis som du säger, jag tror att vi faktiskt kan välja och bestämma med plånboken. Och är det företag som vi inte gillar, vi inte tycker de gör rätt saker, ska vi absolut sluta handla av dem. Jag håller med dig där. Men om man tittar, vi har pratat om, ni har varit inne och nosat på det, men Sandra, när kommer du din nästa portfölj som investerar i mångfaldsbolag då, där du tittar på bakgrund, etnicitet, kulturell skillnad och sånt. För där är ju, det verkar ju vara viktigt för dig, Hampus, när du går in ju. Men det vore ju, du har mjukvaran klar. Ja, men precis. Jag brinner för en framtid där alla människor har samma rättigheter, möjligheter och skyldigheter. Det ska inte spela någon roll, ålder, etnicitet, kön, allt. Men just nu så har jag då man och kvinna som ändå är Sveriges befolkning. Vi har 50% kvinnor som bor här.
Så att jag använder det nu, för jag har ju bara 52 bolag att välja sen. Så det, jag ser det absolut som i förlängningen mer mot mångfald. Men det är också väldigt svårt att mäta i Sverige, för att vi får inte fråga folk. I USA får man fråga vad är det för ras, här får man inte. Så att det blir svårt för oss. Det föll på eget begrepp där. Jag ska kommentera, jag tycker det är sjukt på att det är faktiskt kön. För att jag blir alltid, får alltid lite panik när det känns som att om du ska bygga en portfölj där du plötsligt har 4 att välja på, då blir du helt galet. Då tar du helt andra ekonomiska risker. Liksom. Så att jag tror att jag tycker det är jättet, man måste ju sånsen säga, vadå, 51% av befolkningen är inte representerad speciellt väl. Och då kan man säga, nej men de här 4% är inte heller representerade väl. Nej, jag hör dig. Men kan vi inte, de här 51 kan vi kolla först. Liksom. Alltså, jag tycker alltid det är lite, jag tycker mångfald är bra, men jag tror att det är en grej som är en liksom en uppenbar blind fläck. Om vi inte kan lösa den så behöver vi liksom inte ta upp LBTQ och etnicitet. Alltså det ska vi också ta såklart, men vi kan börja med att vara den uppenbar. Om jag då får säga, jag tror återigen, jag kanske låter tråkig, men alltså det kommer ju, jag tror år ut och år in så kommer det bli lite bättre hela tiden. En annan, men man kan säga här nu, en annan sak jag tror det var, jag kan ta min dotters kurs här, hon noterade då bland 20-tal, 10 män, 10 kvinnor. Kvinnorna funderar på när de skulle göra karriär på familjesituation framöver. Nästan ingen av männen funderar någonting på det utanför deras själva, bara tar befattningar rätt upp. Och då kan man säga att redan där, så även i den generationen så finns det mer att göra. Så att säga. Sen kan man då säga, och då är vi tillbaka till det med attityder. Och då är vi tillbaka till nästa, de som idag sitter som chefer som måste så att säga, bejaka den typen av grejer, att män och kvinnor har samma man i fråga, men har du inte varit hemma med dina barn och så vidare. Så att jag tror att det är så många sådana grejer man kan göra, men det jag är ute efter är att ju mer det diskuteras och ju mer det kommer upp, ju mer går det åt rätt håll. Och jag tror att och en annan sån här sak som att om man då tillsätter chefer, då, vi kan bara ta på vårt eget bolag, så vill man ju ha chefer som bejakar mångfald. Så ser vi då så att vi har människor som bara anställer, vad sa du, 50-åriga män i vad det nu var. Ja, men då är det något som är fel, för då blir det inte mångfald. Så man måste liksom titta på de grejerna. Och jag tror att även i icke-noterade, men de jag åtminstone ser, då diskuteras den här typen av frågan. Så att jag återigen, jag bara försöker vara, det händer lite åt rätt håll, men det går jävligt mycket för långsamt i köp. Det där med att kvinnor redan börjar planera för liksom familj och sånt. Om man tittar i samhället i Sverige så finns det liksom strukturer och normer som sätter press på kvinnor. Vi får ta ut lika mycket föräldraledighet, men kvinnor tar fortfarande ut 75%. Det går alldeles för långsamt, och det är inte bra för ens karriär att man tar ut så mycket. Sen, kvinnor i Sverige, om man kollar Statistiska centralbyrån, jobbar 3,5 timme obetalt varje dag, men 2,5 timme. Så jag ska alltså, eller jag då generellt nu, ska göra en timme mer städa, hämta barnen eller vad det nu kan vara. Vilket gör att det blir svårare att göra karriär. Och det måste man veta. Och sen måste man då själv försöka göra någonting åt det. Jag tänkte ställa frågan ut till publiken. Om ni har någon fråga som ni vill ställa till vår panel. Om jag kommer på någon eller vi har täckt det mesta. Ja, ja, det glömde jag inte säga. Att ni säger här att 51% är inte representerade. Men det bygger på en hypotes att alla män generellt sett känner sig representerade, vilka av de män som finns i styrelsen. Jag vill påstå att om man tar pyramiden, och det stämmer det ni säger, hypotesen, vilket jag tror, att man har i huvudsak män här uppe, så är det ju faktiskt 90% av befolkningen som inte är representerade. För det är alla de männen under som inte sitter i ett bolagsstyrelse och styrelsen också. Den aspekten skulle jag ha några synpunkter på när det gäller här mångfalden. Den förstår jag. Nej. De männen som inte fick vara med. Man säger att män, det sitter så många procent män i styrelsen. Och då tar man män som är god i en grupp. Det finns ju många grupper män. Jag tror jag förstår frågan. Vi tittar på det i Equalytics där vi har då jämställdhetsdata på styrelsenivå, och det är väldigt vanligt att man heter Johan och Anders till exempel. Det är en viss typ av man som sitter i styrelse. Så absolut mångfald, olika infallsvinklar, så behöver man inte bara ha en typ av man som har pluggat på handel som är 55 år. Det var ju du inne på lite, Hampus, förut. Så jag tror det också är viktigt.
återigen en kulturgrej tror jag på ett företag för att man ska attrahera. Alla ska vilja jobba där. Mm. Och faktiskt den absolut enklaste kulturgrejen man kan ändra i styrelser. Det här är grejen att jag sitter i en styrelse, det är inte detta enda. Och jag är så jädra när jag går över styrelse av den här grejen. Och det är en bra styrelse, jag vet inte gud den. Mm. Och om det är någon som är den styrelse som sitter här i rummet så har jag sagt det en till nu. Mm. Alltså, vi pratar svenska i vår styrelse. Hur jädra lätt är det att komma in i en styrelse om inte man har svenska som första mål? Alltså det är fy fasen vad jag drygt att sitta i en fransk styrelse. Jag sitter bara hela tiden bara pourquoi il y a fel passé composé. Alltså för tusan, det är engelska. Och då är det så här, do we have to change to English? Ja, du flyttar från 10 miljoner människor rekrytera till 6 miljarder människor rekrytera. Tror du får en bättre styrelse? Ja, det får du. Men det är också en fråga för valberedningen då. Precis. Eller, ja. Och jag kan, det är det jag känner att om vi, det är samma, det är det jag menar med också kvinnlig kultur. Att jag menar, om man, jag vet hur många tjejkompisar till mig som tar ett jobb på ett ställe där det är en bra rekryteringsprocess, där de faktiskt har löst det, sen kommer de in och sen slutar de, som du sa, för att för tusan, alltså det här kan ju inte ställa till jobbet. Men likadant, vi kan ju inte rekrytera om vi har, om vi fortsätter att prata svenska liksom. Mm. Så jag vet inte, nu är jag emot svenska då, förlåt, jag är för kvotering. Snart gå. Ja. Du är för att du öppnar upp för mer kompetenser. Mm. Det är bra att du är för kvotering. Jag är inte det. Jag tror verkligen, lite det som Stefan var inne på också med äganderätt. Jag tror att ägarna måste få bestämma vem de vill ha i sitt bolag. Däremot så tror jag att ägarna måste förstå hur mycket mer värde man kan skapa. Men det är ändå ägarna som bestämmer. Har vi en kvinna? Titta på en kvinna tänkte jag säga. Ja. Jag kan hoppa ner med den. Gjorde du inte för mig? Nej. Vad är det du tror, Sandra, som gör att du har ett otroligt framgångsrikt koncept? Varför gör inte alla som du? Ja. Nej, men det är faktiskt ganska många som investerar i min aktieportfölj. Och sen så, när jag började investera för 3,5 år sedan, fanns det inga jämställda fonder. Det har poppat upp, det finns i alla fall 4 jämställda fonder nu i Sverige. Det finns ganska många sådana börshandlade fonder internationellt. Och jag var först i Sverige med att investera, eller först i världen med att investera i svenska bolag. Så jag tror absolut att jag har öppnat upp för liksom fler produkter så att det finns mer att välja på. Eller hur? Ja, vi kan rösta med våra fötter, med våra pengar. Och det ser man ju jättestort inom hållbara investeringar också. Så att det är mycket mer effektivt att flytta sin pensionskapital till hållbara fonder än att panta burkar, äta ekobananer, flyga mindre, äta kött. Flytta hellre när ni kommer hem. Flytta ert pensionskapital till hållbara fonder. Då har ni gjort jättemycket. Mm. Men sluta snälla äta kött också. Ja. Vi har en fråga här. Jag tänker att det är ett bra argument att företag som har jämställda styrelser går det lite bättre för. Men måste vi använda det argumentet för att ha jämställda styrelser? Alltså, jag är för kvotering för tusan, så jag kommer säga nu. Ja. Alltså jag tror att det enda sättet tror jag löser det på att om vi tvingas, förlåt, men alltså, om man frågar människor, skulle ni vara okej med att vi lägger till en regel till er, så kommer alla människor säga nej, även om regeln är den mest triviala. Så man frågar alla företag i hela Sverige, skulle ni vara okej med att vi lägger till kvotering? Alltså jag menar, nej, vi vill gärna bestämma det själva. Alltså det är klart de kommer säga det, så jag tycker bara glöm det. In med en kvinna i varje styrelse så ni får uppleva hur bra det funkar och att de här kvinnorna inte kommer från en jäkla annan planet. Mm. Och då finns det kvinnor som har suttit i en styrelse och verkligen känt att du kan väl, vi ska byta gardiner nu, kanske kunde vara något för dig. Nej. Den håller inte tror jag. Så att den, nej, jag. Det finns 6 länder i EU idag som har lagstiftat om att kvinnor i styrelsen, bland annat Frankrike, Island, Norge. Mm. Så jag tror att Frankrike ligger på 46% idag. Och jag har faktiskt inte tittat ifall hur de bolagen går eller inte går, men det kan man inte säga. Och där föreligger ett förslag. EU har, Sverige hade ju ett förslag såklart för några år sedan som inte har gått vidare. EU har ett förslag som blev nedröstat i kommissionen, men som man jobbar med en förändring. Men är det, nu ska jag prata med, för vi hade en fråga här. Det var här en kvinna till den som hade en fråga. Kan jag bara ta en reflektion med tanke på det här? Jag är ju emot kvotering, men den som talar för dig, det är egentligen att om ni tittar här ute och säger här,
en majoritet av kvinnor, och det är inte vanligt så att säga, i den här typen av arrangemang. Och då uppenbarligen då är det ju ganska många män som faktiskt inte har fattat grejen. För det borde ju varit mycket mer män här då i sammanhanget. Så det är väl egentligen en, för det talar ju för din del egentligen. Du hade en fråga? Ja, jag har en fråga som kanske vänder mig till dig, Kristina, var det i styrelseakademin. Som jag tror kan ha en bäring på det här med kvinnligt, eftersom jag är kvinna och jag känner så här. Men det kan också vara en kulturell fråga eller en generationsfråga. Jag kämpar just nu med att få min styrelse och mina ägare att förstå vitsen med mer delat ledarskap och att man inte har en väldigt tydlig hierarki utan en mer holakrastisk syn på det hela. Och jag tror att det kan vara ett kvinnligt sätt att samarbeta och jobba. I don't know. Men och jag tror också att det här har en extrem, liksom, förändringsmöjligheterna är enorma. Man kan komma mycket längre, mycket snabbare. Men jag har lite svårt att få igenom den typen av förändring just från styrelse och ägare. Nu tror jag att jag kommer att lyckas. Men det är ett långt, långt arbete att få folk att förstå ett sådant arbetssätt. Och då undrar jag om hur det påverkar möjligheten till att ha en kanske en yngre men också en mer jämställd, i könsmässigt jämställd styrelse och ledning. Arbetssättet och vad styrelseakademin kan göra. Vad menar du med, när du säger ett annat arbetssätt, så skulle jag vilja att du förklarar vad menar du med det än vad du... Att inte ha så tydliga hierarkier på att den ena rapporterar till den andra som rapporterar till den tredje som rapporterar till den fjärde, utan att man har ett mycket mer delat ledarskap, skulle jag vilja kalla det. Är det i organisationen eller är det i styrelsen du tycker det ska vara så också, eller? Jag tänker mest på organisationen. Ja, men jag, nej, var bra. Det var den som var min fråga. För att jag tror det är viktigt med tydliga roller. Jag tror att det är viktigt att ägarna har sin roll, att styrelsen har sin roll, styrelseordförande och sen vd. Nej, men det tror jag framtiden. Jag tror att det är mer... Jag tror att styrelsen måste vara där. För lite grann som jag säger, måste prata HR-organisation. En av de största utmaningarna är hur ska vi attrahera de medarbetarna vi vill ha och hur ska vi behålla dem? Så inte våra konkurrenter snor dem på det sättet också. Så att jag tror absolut det är bra. Jag tycker du ska fortsätta med att verkligen driva de frågorna och stå på dig. Och då skulle jag önska att styrelseakademin jobbade med att vara beredd på att den typen av förändring kan ske i ledningsgrupper så att man har det förtroendet för en inte klassisk hierarkisk ledning. Men det skulle jag vilja säga att vi har som organisation. Sen är det en annan sak att få våra medlemmar. Det är nog en hel del som delar din uppfattning, men det är inte säkert att alla gör det. Men jag tycker det är jättebra och mer av det, men också kunna påvisa. När du, om du arbetar på det sättet, kan du då visa på att du har högre lönsamhet? För någonstans så kommer vi tillbaka till det lite grann. Att det måste visas att det skapar värde. För att jag bedöms på min historik och inte min potential. Ja. Sandra, har du något tillägga? Om du lägger till mig på LinkedIn så kan jag skicka en rapport på det. För där har de forskat på ledarskap, kvinnor och män, hur man leder i olika och att det driver lönsamhet. Och där har man sett att kvinnor och män leder olika. Män använder mer kontroll och korrigering, medan kvinnor med innovation, förebild och så mindre hierarkiskt. Så att, lägg till mig på LinkedIn så skickar jag den till dig. Jag, med respekt för allas tidsschema, Hampus ska hämta barn på dagis i alla fall. Ska jag väl laga mat? Jag har fått någon annan att hämta. Ja, så där. Ja, men, ja. Jag vill bara ställa en snabb, har du någon sista reflektion? Har du något tips? Nu pratar vi ju 100-listan, det är därför vi är här. Styrelsen, vi kan prata bredare än så såklart. Men något tips ni vill skicka ut? Någon avslutande replik kanske vi kan säga istället? Ja. Jag vet att Kristina hade något tips. Men har du någonting ni vill avrunda med? Eller vi har sagt allting? Ja, men jag kommer tillbaka till den här. Jag lite grann har delat ledarskap om man tar det. Jag tycker, vänd på frågan, stimulera kvinnor till våga ta ledarskap och hjälp dem in i den matchen. Så att det, för har man, vågar man gå den vägen, och då kan man också påverka vilken typ av ledarskap man vill ha och visa på det. Så att stimulera människor att våga ta det steget. Det skulle jag uppfatta faktiskt också lite bland män, är det bör bli ont om människor som vågar ta steget upp och vara ansvarig på hög. De flesta vill vara lite bredvid och lite konsulter och lite marknad och allt vad det är för någonting, men försök att stimulera människor till att ta den delen, och då tror jag, och hjälp till så att säga, för det är nog det jag skulle vilja göra. Då kommer vi få fler. Men jag tror kvinnor, jag tror det var det du var inne på också, jag tror kvinnor behöver en extra push i det läget. Det är nog så.
Min sista ord är jämställdhet är lika med cash, och det är inte så svårt om man väl bestämmer sig. Det är inte kvinnorna som måste puffas upp, utan se över kulturen och utbilda alla i omedvetna fördomar, unconscious bias, så kommer det hjälpa jättemycket. Jag kan faktiskt verkligen säga att jag tror att bara för det första erkänna att vi har en fördom, tror jag det är den viktigaste av allt. Jag vet inte hur många människor som börjar med meningen, ni vet, jag är inte sexist, men... Mm. Alltså vi har hört det något annat sammanhang med ett annat ord. Och jag tror att börja med att säga, okej, ett, jag har sjukt förutfattade fördomar. Jag säger det till alla människor. Jag har jätteförutfattade meningar. Jag tror du säger detta, berätta det snabbt för mig. Jag tror att vi måste börja med insett, vi måste verkligen ändra kulturen radikalt. Och jag vill verkligen, jag vet att det är inte ett uppskattat ord, men skam för tusan. Sätt jävla press på andra människor och fråga varför de inte löser sina problem. Ja. Det är ju lite svårt att komma efter skam där då, men då får jag fundera på. Jag tänkte nog mer komma tillbaka till mina konkreta tips till er som sitter här, 130 stycken, eller hur var det Ulrika? Som är med på listan, och i alla fall en hundratal här kanske. Vill du arbeta i styrelser, så tror jag framförallt också att utbilda dig är en sak som man måste kunna. Det är att man måste kunna resultat, balansräkning, likviditet. Det är ett stort ansvar. Jag tror också att bestämma vad just du kan tillföra, som jag sa tidigare, och vara tydlig med att jag kan tänka mig och arbeta i styrelser. Det finns en hel del som vi kan göra som kvinnor, och vara tydligare i vad vi tycker. Sen kommer jag tillbaka, jag kan ju avsluta med LinkedIn-profilen. Vi börjar ju där lite grann. Uppdatera den. Sen tänkte jag pitcha Ulrika, för vi gör Styrelseakademin gör tillsammans med Handelskammaren, där vi har ett paket på vår ett fokusutbildning som är en instegsutbildning ihop med LinkedIn-utbildning. Och dessutom så arrangerar Styrelseakademin LinkedIn-utbildningar nu den 3 oktober och 7 november, där ni alla är välkomna och anmäler också. Mm. Men framförallt, tänk till lite, alltså mycket i det här, vad är det just ni kan tillföra i en styrelse, och göra en hisspitch av det. Och sen rekommenderar jag, läs boken How Women Rise, det är mitt sista. Hade du något? Då vill jag passa på att ta vid där Kristina sa att vi har den här utbildningen, och när man går ut sen efter all god mat och så, då finns det lite info där vi har lagt ett program som bara är för er som finns på 100-listan. Så det är ju också ett sätt att ta sig in på listan möjligen, men det finns 7 platser kvar Kristina till den utbildningen som vi har, så att vi hoppas att vi ska få anledning att komma tillbaka till det. Men ta den informationen som finns, för vi gör ju en del aktiviteter bara eller särskilt riktat för 100-listgänget, för att man ska lära känna varandra, därför att det faktiskt är så att kvinnor är inte alltid jättebra på att vara snälla mot varandra. Så det tycker jag att det är liksom en ambition vi ska ha. Vi ska hjälpa fram varandra så att männen också får reda på att vi finns. Det är inte bara jag som finns, det finns jättemånga andra duktiga också. Tack! Tack. Jag skulle vilja tacka er såklart. Jag tyckte det var ett jätteintressant samtal. Jag tar med mig rätt mycket, och inte bara skam och tarmbakterier, utan jag har ju läst på lite grann kring detta här, och det är ju ett sjukt komplex fråga. Hitta de här drivers. Jag tror att vi har tagit med oss några saker härifrån som är väldigt intressanta, och inte fond, jag säger hela tiden fel, men aktieportfölj. Riktigt intressant, väldigt konkret. Cash is king. Jag tackar er. Vi har, som jag sa, vi försöker alltid hjälpa det lokala näringslivet, men här gick vi lite längre ner till Europa faktiskt. Och hämtade några druvor. Tack så hemskt mycket för att ni har varit här. Hoppas att ni har någonting med. Hoppas ni har lite ny kunskap med er. Hoppas ni får ny bekantskap med er. Det är inte slut än, för här borta serverar vi nu lite smått snittar och lite dryck. Stanna kvar så länge ni vill. Ni märker när vi släcker och låser. Tack så hemskt mycket för idag. Tack, Sandra.